Beräkna den energi som frigörs när 1 kg metan förbränns. Och Jag börjar med att titta på den här reaktionsformeln igen och så ser jag att det är en metan som reagerar här. Så att om jag vet hur stor substansmängd metan jag har. Så vet jag att varje mol då ger så här mycket energi. Så det jag får göra då är att räkna ut substansmängden metan i ett kilo. Så att jag vet massan. Då måste jag bestämma molmassan. Och Molmassan för metan det är 1 kol 12,0 plus 4 stycken väte 1,01 12 plus 1,01 gånger 4 Det blir lika med 16,04 gram per mol. Sådär och sen substansmängden, det är massa genom molmassa. Så ett kg det är 1000 gram. Och molmassan 16,04. Så det här är ungefär lika med. Sådär, 62,34 mol. Sådär. Och så vet jag substansmängden och jag vet hur mycket energi varje mol av metan frigör. Så kan jag titta på energin här då. Som är då 62,34 Multiplicerat med 730 gånger 10 upphöjt till 3. Jag ersätter prefixet med en 10-potens så att jag vet att svaret här det blir i Jol och då blir det lättare att omvandla till antingen skriva det här i grundpotensform eller skriva som ett nytt prefix. Så jag har 62,34 gånger 730 gånger 3. Och Det här blir då 455. Så vi skriver 4,6 gånger 10 uppåt till 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 7 joule. Så antingen skulle jag skriva så där. För Försvaret var ju beräkningarna värmeenergin som utvecklas. Så svar. Det utvecklas 4,6 gånger 10 uppåt till 7 joule energi. När man förbränner. Eller 4,6 gånger 10 upp till 7 J, det är detsamma samma som 46 megajoule energi. Så antingen skriver man det här som 4,6 gånger 10 upp till 7 eller så skriver man det som megajoule och då blir det 46 megajoule.